Nu tystar ju musiken. Nej men gud, förlåt. Jag vill så hemskt mycket om ursäkt. Ni förstår så att de är kedjor, vad de är så tunga. Vilka fina kedjor du har. Ja, hej hej för dig du. Oj, jaha, vad gör du nu? Jaha, okej, okay, då är det så man hälsar där ni kommer ifrån. Nej, jag vill bara känna vad du är för slags spöke. Spöke? Nej, förstår du, jag är inget spöke. Nähä. Ja, vad skönt att höra. Du, vart är alla? Nej, men du förstår, alla har dragit. Jag vet inte var de är, det är bara jag kvar. Jaha, och vad är ni för några då? Jag är Laszlo. Jag är ett spöke. Det här är Alex. Alex? Han är vanlig. Vanlig. Men du, vad är det där för nå? Den här? Ja. En karta. Men vet du, jag älskar kartor. Vad är det för någon då? Den leder till Skuggornas dal. Det är dit vi är på väg. Skuggornas dal? Yes. Vinterskuggan behöver ju komma hem.